Marvel Universe, Dark Avengers, Dark Wolverine och Dark Spider-Man. Här har vi ett pack som jag har fått av min kära sambo i första present. Och det här är alltså Dark Avengers-versionerna på Wolverine och på Spider-Man. Det grundar sig på att Norman Osborn har haft en plan där han har klätt ut några andra hjältar i... eller andra ondingar så att säga i hjältarnas kläder. Kan man nästan säga. Symbioten är symbioten så att säga. Det är Venom. Så att det här skulle lika gärna kunna vara Venom. Och jag tänkte börja med Spider-Man just för att han är så stor. Och han är så fruktansvärt bra. Nu står ju han här i en pose. Men alltså sträcker han ut sig till sin fulla längd här. Så ser ni att han är mycket kraftigare än Spider-Man. Både alltså de här versionerna. Och det gör att vi får en väldigt trevlig figur att använda som Venom. Han är svart. Och tar man upp han här så ser man att de har liksom highlightat med lite... ljuslila här och var, och det gör en fruktansvärt fantastisk skillnad. Jag är dödsförälskad i den här Venom-figuren av Spider-Man. Just för att storleken känns rätt, muskulaturen känns rätt, han är större än Spider-Man. Jag hade velat ha det där hemska lilla grinet som Venom har, men ja... Man kan inte få allt. Den här är riktigt, riktigt bra. Han har rörelse i huvudet, i armarna, biceps. Frågan är... händerna. Standard. Allting som ni vill att han ska ha finns. Det enda som han inte har moment i är låren. Men det känns inte som att det behövs. Och som sagt, ställer man dem mot varandra så här så... får man en fantastisk insikt till hur mycket större den här Spider-Man-figuren är än den rätta färgen, alltså den goda Peter Parker. Så att ja, fantastiskt. Vill man ha en Venom så ska man jaga rätt på en Dark Avengers, Dark Wolverine och Dark Spider-Man-pack. För att det är så nära Venom man kan komma just nu. Så, då går vi över till Dark Wolverine och Dark Wolverine är alltså, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men det här är Wolverines son, vad jag förstått det som, och kan tänka Wolverine där. Den största skillnaden är förstås, ni ser färgen, Wolverine lite mörkare och den här ljusare, det här är från comic packen med Captain America. En annan skillnad är att han har tatueringar här på sidan på armen. Och kan någon förklara för mig att de, eftersom han har samma läkförmåga som Logan har, hur kan han då ha tatueringar? Borde inte de försvinna? Jaja. Skillnaden är också på klorna, att han har två här uppe och en kommer ut där nere. I övrigt så är det precis samma, det är samma figur, det är samma, den stora skillnaden är händerna, det är det enda som skiljer de här plus tatueringen. I övrigt är det precis samma mold på benen och samma rörelse, samma rörelsemöjligheter. Lite skillnad på ansiktena dock, men det kan ju bero på att de har fyllt i munnen här lite mer än vad de har här. Ja, så att det är den stora skillnaden. Som sagt, anledningen till att jag sa att jag ville ha det packet av min sambo var just det att först och främst Dark Spider-Man-kostymen som i mina ögon är Venom. Och båda två figurerna är riktigt trevliga. Dark Spider-Man-figuren är en av de bästa hittills tycker jag de har gjort. Även fast de här figuren är egentligen ganska basic med svart. Och så har de lyckats lösa problemet för de lite mer levande genom att göra
riktigt schysst lila, alltså highlight på den som gör att den lever väldigt bra. Detaljkrevdomen på den är riktigt bra, så att jag rekommenderar verkligen det här paketet. Det här är alltså Dark Avengers, Marvel Universe Dark Avengers, Dark Wolverine och Dark Spider-Man Comic Pack. Kan ni få tag på det så rekommenderar jag det varmt.